Vem fan är du? Vem är jag? Frågan är, vem är du? Du är ingen riktig golfare i alla fall, den saken är klar. Och du behöver hjälp. Så du har två val. Ett, lämna golfen för all framtid. Eller två, du följer med mig. Vad väljer du? Jag vill ju fortsätta spela. Då följer du med mig. Kom nu. Golfens grimma reaper är här. Här är ett meddelande till alla golfspelare. Vi måste bli bättre på vett och etikett överlag i hela Sverige.